kör hårt. Jag heter Mejlin Li. Jag har på mig vad jag vill och jag säger vad jag vill. 24-7-365. Jag vet, det är mycket. Men jag har inte tid att fjanta runt. Rövle på marsbån. Man måste vara på hugget, eller hur? Det här kommer bli världens bästa år. Och inget ska få hindra mig. All right! Från skaparna av Insidan Ut. Och superhjältarna. Nej, nej, frukosten är klar. Jag kommer. It's gonna be me. Hur är det med dig? Jag är ett äckligt rött monster! Titta inte på mig! Försvinn! Är det dags redan? Vad sa du för något? Våra förfäder hade en mystisk koppling med röda pandor. Är du seriös? Den här lilla egenheten ligger i släkten. I vår. Du är så söt! Sjukt, jag har alltid velat ha en svans. Jag är ett freak. Vi älskar ju dig. Du är vår tjej. Oj. Du är dig själv. Alla starka känslor kommer släppa lös pandan. Slå mig, Abby. Släpp lös. Förstår du hur farligt det här är? Du kommer tappa humöret och då tar pandan över. Din vilda sida. Åh, lägg! Hela mitt liv har jag varit perfekta lilla Mei-Mei. Men jag kanske gillar mitt nya jag. Morgris! Röd. Våren 2022.